Gunilla har en väldigt nära relation till sina katter Tusse och Lulle. Fancy feast! Och för att försäkra sig om att de trivs med tillvaron har Gunilla idag bokat in en kattviskare. Hej, kom då! Fancy feast! Fancy feast, Lulle! En kattviskare är en person som kan kommunicera med katter. Och det ska bli så roligt och spännande. Fancy feast, Lulle! Jag vet inte hur hon kommunicerar med katter. Alltså, kan hon prata kattspråket då, eller? Eller kan hon få katterna att uttala ord som man förstår själv? Lulle! Jag skulle ju vilja veta om de är lyckliga över att vara innekatter. Och se om kattviskaren får fram katten bättre än jag. Det här huset är som Fort Knox. Det går inte för katterna att komma ut härifrån. Missan, han är snabb som tusan alltså. Men jag beskyddar både Tusse och Lulle mot alla faror som finns här i Pacific Palisades där vi bor. Med rätta, därför att en kväll så stod det en tvättbjörn utanför min dörr. Han stod där och glodde på mig. Och jag tänkte, nu måste jag göra det här som Fort Knox. Love you, Tusse. För att det är en delikatess för en tvättbjörn. Att äta upp en katt. Mår du, lilla gubbe? Mår du bra? Jag kommunicerar ju så väldigt bra med Tusse och Lulle. Snart kommer det någon som ska prata med dig. Så kan du berätta saker, vad du tänker och känner och så. Hör du vad jag säger? Ja, han hör vad jag säger. Han svarar mig. Jag pratar ju med dem både på engelska och svenska. Så de är tvåspråkiga. De förstår båda språken. You love me, Lulle? Åh, han älskar mig också. Och det är framförallt därför som jag tar hit henne, för att jag är nyfiken på vad hon kan mer än jag. För jag är mycket bra att kommunicera med mina djur. My name's Angela Zane and I'm a cat whisperer. I have helped many people and their animals. Hello. Hi, how are you? I'm Welcome. Angela. Jag vet inte om sådana här kattviskare är ärliga människor eller om de är lurendrejare. Det återstår ju att se. Jag har ett öppet sinne. What you do is fascinating to me, completely fascinating. I mean, how you can communicate with cats. It's telepathic. So it's telepathic communication, meaning I can speak to them and mentally with pictures and words. And we all have the ability to have the experience of being that open and connecting. We just have to really open ourselves to it. So can I become a cat whisperer? Of course. I can? Yeah. Because I would love, because I communicate a lot with my cats, you know. I talk to them, and especially one cat, he answers me. He says, meow, meow. But I would like to go in deeper and really know, how do I understand them even more so that they can tell me stories? Om det är saker som jag kan lära mig mera för att förstå och kommunicera med mina katter, så vill jag också bli en kattviskare. How long have you been doing this? 20 years. Wow, that's a long Professionally, time. Professionally, it hasn't been as long because I didn't utilize it right in that realm. But my snake, I had a snake and he taught me how to communicate with him because, well, they don't meow and they don't bark and they don't do things like that. So he used to talk to me in my dreams a lot and show me pictures of things. Who did? My snake. And then, you know, it just kept going on with other animals. Oh. And then a friend of mine was like, you know, you need to utilize this a little more and help more people out. Okay. Ormen symboliserar ondskan och jag håller mig borta från alla ormälskare. Det är symbolen för djävulen. Ormen.